Hej, välkomna till Swedish Food Bros. Idag testar jag Pringles Limited Edition och Street Food. Nu gör vi sånt så här. Vi kommer börja med den Pringlesen. Vi kommer köra de tre street food först. Och sen kommer vi köra de fyra limited editions. Så det som vi har här, det är bacon, mac and cheese Pringles. Alltså, det ser ju rätt gott ut. Och det låter rätt gott. Men är det gott? Kolla, vi tar en sniff. Man känner en liten bacon i doft. Makaroner och ost. Väldigt mycket ost och makaroner i den här. Gör som så här. Kolla här. Ser ut så. Man känner doften av någorlunda rökigt bacon. Man känner bacon-smaken. Salt bacon. Tänker att man har typ nästan knapstift. Ja, osten känner man lite nu efteråt liksom. Makaronerna är inte riktigt liksom, inte där. Men ett par goda chips. Vad ska jag kunna säga? 3,3 för mac and cheese street food. Nu Thai green curry. Så prova den. Ska vi se här. Thai green curry. Det jag tänker på med curry är ju först av allt någonting som är väldigt, inte spicy, men som har mycket kryddor och sånt där i sig, som är väldigt välsmakande. Vi får se vad den här är för någonting. Doftar ju härligt. Doftar typ så här ört majonnäs typ, eller vad skulle du kunna säga? Örtigt. Ser ut något sånt. Kan inte riktigt beskriva smakerna i den här. Jag känner smaken av lök, vanlig gul lök. Men det är liksom ingen hetta riktigt. Om jag tar det till kanske. Tar ett par stycken. Ta två. Man får mer av smaken. Den är inte stark där inte. Inte starkt alls. Det är ingen hetta riktigt i de här. Vilket är lite tråkigt, tycker jag. En god smak, men liksom... Nej, inte riktigt för mig. Alltså den är helt okej. 2,5. Medioker i mitten. Barbecue bacon ribs. Det låter ju svingott, eller hur? Så vi ska se. Jag gillar det, ser du? Street food nummer 3. Spicy barbecue ribs. Här kan man känna den här söta doften utav typ glaze ifrån ribsen liksom. Det luktar nästan lite pepparkaka i tomme. Det kanske är jag som tycker det är konstigt, men jag känner i alla fall lite pepparkaka i tomme. Okej. Ser ut lite så. Lite mera kryddade Pringles har vi här. Smaken är rejäl i de här. Man känner det kraftigt. Det känns som att man äter typ ljumna barbecue ribs. Vilket är gott. Om man har dem.
De är lite spicy. De är lite söta. Det kommer lite sälta ifrån själva chipsen i sig. Och sen så... Det är en bra interpretation av spicy barbecue. Spicy barbecue? Jo, man känner verkligen det. Det känns verkligen som att man käkar barbecue ribs. De är lite söta. De är lite spicy. En bra kombination. Helt klart, om du tycker om spicy barbecue ribs. Eller om du tycker om ribs liksom. Och barbecue och lite spice. Helt klart goda. Det här är nog en av mina favoriter so far. Vad ska vi säga? En fyra. Fyra. Då går vi över till limited edition. Jag har fyra stycken olika. Jag har den första som heter onion rings. Det kan ni se, limited edition. Sen onion rings. Så alltså. Lökringen. Let's go. Åh, man känner lök. Verkligen. Vilket jag hade förväntat mig, men... Det är inte säkert bara för man känner det. Det luktar lök. Väldigt lökigt. Ska vi se här. Väldigt vita i färgen. Kan man se. Det är ungefär som att käka... Ja, ungefär som att käka grillversioner utav Pringles. Eller typ grillchips i allmänhet. Det är ju det här starka gula löksmaken liksom. De är goda. Lök tycker jag passar bra till chips. Det enda som är jobbigt är ju andedräkten efteråt liksom. Men det är inte alltid att man ska liksom hångla upp någon till exempel. Men god smak, bra löksmak. Det är exakt vad man... Det är exakt vad det står för någonting. Det är onion rings. Man känner verkligen att det är lök liksom. Så ja, jag gillar dem. 3,7 för Pringles onion rings. Så då, över till nästa. Pringles limited edition pizza. Så jag förväntar mig typ så här tomat och vad heter det? Basilika. Nej, inte basilika. Oregano. Tomat, oregano. Ost kanske. Ja, vi får se. Vad den levererar för någonting. Öppna då. Doftar. Tomat. Paprika. Intressant. Vi provar. Här kan vi också se att kryddan är väldigt... Väldigt så här mycket på den. Luktar inte lika mycket nu som när de har varit instängda i röret. De smakar verkligen kemiskt framtagen pizza. Har ni någon gång käkat riskakor med pizzasmak eller typ någonting med pizzasmak så att säga. Så är det ju väldigt ofta. Det är ost, möjligen lite ostig smak. Det är tomatsmaken som är någorlunda lätt att kopiera liksom. Sen har vi... Det är salta, kanske lite lök, också lite gul lök i bakgrunden. Också helt okej chips liksom, för limited edition. Jag gillar dem. En solid trea, skulle jag säga. De är inte så här, det är inte mina favoriter. Men absolut inte de värsta pringelserna jag har käkat. Cheddar cheese. Limited edition. Så det är ju alltså cheddarost. Ja, cheddarost. Enbart cheddarost. Vad skulle kunna gå fel med det här? Vi provar. Man känner inte speciellt mycket cheddardoft. Jo, det gör man. Det är väldigt ostigt. Här kan vi också se, det är så här. Väldigt mycket krydda på dem, de är nästan orange. Sälta. Ost. Du får exakt vad du betalar för här också. Ost, sälta. Goda ostchips liksom.
Vad skulle jag kunna säga? 3,4. Så då kommer vi till den sista, alltså red chili. Limited edition red chili. Åh, man känner direkt. Har ni någon gång luktat ner i typ cayennepeppar eller någon chilikrydda? Så här torkad krydda liksom. Det är vad det luktar. Luktar gott. Jag tycker om typ så här chili och cayenne. Det är två av mina absoluta favoritkryddor. Efter paprika och så kommer salt och peppar liksom. Lite på efterslänten för att de blir väldigt bas. Här kan vi också se väldigt kryddade. Kanske för att man ska få smaken så mycket som möjligt. Väldigt mild smak ifall man tar ett chips liksom. Om vi tar två, eller ett till. Hettan byggs liksom på i efterhand. Den kommer lite efteråt. En trevlig hetta, inte allt för stark. Jag skulle kunna tänka mig om man sitter och bara chuggar chipsen flera gånger. Flera chips åt gången liksom. Då kommer det bli rätt starkt till slut. Just nu är den trevlig hetta tycker jag. Man känner den ganska långt bak. Ja, ganska långt bak. Man känner även den här lilla sötman som också chilis kan ha ibland. Det här är nog en av mina absoluta favoriter av alla Pringles överlag liksom. Över original, över de andra. Så den här ligger nog på en solid 4,5 för mig. Det är ju, allting det här är ju bara smakpreferenser på alla de här olika Pringles-rörerna som jag har provat här. Men jag vill att ni ska testa de här också. Och om ni har testat någon av dem, säg vad ni tycker nere i kommentarerna nedanför videon. Glöm inte heller att gilla, dela och prenumerera på kanalen. Och sen glöm inte att följa oss på våra sociala medier nere i descriptionen. Till nästa gång hörni, ni får det så bra. Hejdå!